Välkomna! Sparpodden avsnitt 290. Rask takt mot 300, 300 avsnittet. Ja, det är ju inte långt kvar nu. Nej, men det är en sommar däremellan. Sen så ska, det, är så här, det är tio avsnitt, men det är ändå ganska, det är två och en halv månad. eller något sånt. Ja, men precis. Det är ett litet tag ändå. Ja. Uh, men vi har en sommarbörs vi ska gå igenom. Och vi tänkte att uh, vi ska ta och försöka spekulera lite. Vad tror vi kan definiera den här sommaren? Mm. För Börsen på sommaren brukar alltid vara lite lugnare, lite tråkigare. Mm. Och Det finns ju vissa förklaringar. Det finns ju. till det, att eh, det brukar vara så. Dels kanske är det för att svensken har genomlevt åtta månader av mörker. Och, eh, kyla och, och äntligen... orkar inte sitta och, och Nej. handla. Exakt. Äntligen börjar solen liksom titta fram. Då, då tappar man fokuset från börsen. Ja. Men sen finns det lite andra faktorer. Mm. Vi, ska, vi, vi kommer in på det. Ja. Däremot så är det, vi fick vi lite ny statistik under förra veckan. S Svenska Statistiska Centralbyrån. Ett sjukt svårt ord ja. att uttala, men jag tror inte ja. att jag lyckades där. Det, det, det jobbiga är ofta när man säger SCB som man säger, ja. så blir det ofta förvirring. scbs banken Nej. Nej, utan den Statistiska Centralbyrån. Exakt. Ja. Uh. Fondförmögenheter och sparande, de släpper lite sparbarometer kvartalsvis. Uh, och, och dels, jag tänkte att vi kan hoppa rakt in i fondförmögenheten. Det är alltid lite spännande. Mm. Den ökar och det är ju ganska naturligt när börsen yeah. går upp. Yes. Så att Aktiefonder får ju ett skjuts av att börsen lyfter. Men det som ändå fascinerar mig ganska mycket är att det är ett fortsatt högt sparande i fond i fonder. Ja, det förvånade mig också väldigt mycket. Eller så, här, nej, det förvånade inte alls mig egentligen. Nej. Jag tror jag vet varför det ser ut så. Mm. Uh, så här, Det förfärar mig mer ah, okay. än förvånar mig. Nej, men så här, jag tror att eh, under det här kvartalet så har vi ju haft en jättefin utveckling på börsen. Ja. Samtidigt, parallellt med det, så har vi ju hela tiden haft de här varningarna. Ja, men det Konjunkturen blir sämre, snart kommer mm. det ändå. Vi har ändå haft det här lite oroskänslan, liksom. Ja. Det har varit ändå lite tal om handelskonflikten och lite så här... Ja, men, eh, Sämre tider väntar. Lite den. så där ja. Snart kommer det. Jag tror att det här är bra tillfällen för väldigt många försäljare att eh, sälja produkter som man talar om som trygga. Ah, just det. Balanserar ut. Ja, du får ju en riskspridning, ja. säger de då. Eh, och, och Det hela blir lite tryggare och det kan vara att eh, det, det är en fond-i-fond fond som paketeras. Alltså, resultatet blir någon typ av blandfond då, kanske. Och så blir det liksom, allt som allt en bra ett bra argument att sälja de här då, när det är lite oroligt. Ja. Sådär. Du får den fina mycket. avkastningen av aktier men tryggheten med räntor. Ja, det är, det är ju lite argumentet lite så när, när man ska sälja sådana här produkter eh, som ju jag, du, vi. De? Har, <här> har lite åsikter om. <här> ja. men, men, det är klart att det, är väl en, kan, det kan ju säkert vara en ja. fin tanke med liksom, ytterligare riskspridning men ofta så betyder de här fonderna bara Ja. Helt onödigt höga avgifter. De är oftast... Ofta tar de med avgifter som ja. en aktiefond. En aktivt förvaltad aktiefond. Men du kommer ju aldrig få samma avkastning. För Sittavgiften avgiftsvis. för fonder och fonder är 1,5 procent. Ja. avgiften för vanlig aktiefond är 1,9. Det låter lite högt. Men det är ju då alla aktivt förvaltade, allting. Liksom. Är den så hög? Snabb? Ja. ja är Jag har så. sett en lägre siffra. Ja. Okej, det här är från Finansinspektionen. Ah, Okej, okay, då mm. får man väl då lite. Ah, Jag hoppas man att de har koll på. Nej, ja, men men, då är det ändå en viss skillnad. Ja, men då är det så här, då, du kan hitta många bra aktivt förvaltare som kostar en bra bit under 1,9. Ja. ja, självklart. Så det här, Men alltså i den siffran ja. som går indexfonder. Det är aktivt förvaltade fonder på mindre marknader. De kan ju vara väldigt dyra. Ja, så det är ju allting. Liksom. Ja. Tittar du bara Sverigefonder, då är den säkert lägre också. Ja. Eh, men hur som helst, de här fondifonderna, 1,5 procent. Men jag har ju hittat exempel, alltså riktiga så här skräckexempel där det är liksom fondifonder som tar en avgift på 2,5. Mm. Och så är förklaringen så här. Ja, men vi investerar ju... Alltså det är de underliggande fonderna som kostar. Ja, så tittar man. så här, Vad är det för underliggande fonder? Då är det... Tre korträntefonder. Hur mycket kostar de? De brukar inte vara så himla dyra. De här. Det kanske är 0,4 eller något sånt där. 0,3-0,2. Och sen så någon indexfond. Ja. Den kostar 0,10. Alltså Det här är, det här är ju exempel från verkligheten, liksom ja. där man har hittat det här. Och så tycker man att när man tar de här fonderna och sen så förpackar man det. då går det att ta ut en extra hög avgift av ingen det. anledning. Bara. Så här är, det här är inte alla fond i fonder men det finns sådana här exempel och det gör mig liksom. Ja. Men man bör ju definitivt vara skeptisk. Så här, det är en generell regel. Ju högre avgift, var väldigt, väldigt tydlig med att ställa frågan. Vad är det jag får? Och var ja, också lite lätt skeptisk för att se om det inte finns andra alternativ. Verkligen. För att, säga att man hittar en blandfond som kostar under en halv procent och ändå levererar den här riskspridningen mm. som den nu utlovar. Mm. Ja, men då kanske det är värt att börja fundera över det. Men samtidigt så, så här, ja, det är det inte svårt själv. Ha lite indexfonder ja. och köp någon räntefond. Ja, men du kan ha, Spiltan har en bra räntefond. Ja. Ta den. Ta eh, Robur Access Global eller någon sån där. Ja. Eh, indexfond kostar 0,2 procent. Konstruera din egen blandfond. Det är ju inte alls svårt. Det finns ju blandfonder som är inte jättedyra som Nej. kostar under 0,4. Ja, som du säger, visst tycker man att jag vill absolut ha en blandfond. Ja, men ta då men ta de här som kostar under 0,4 för att de, det finns en, en rejäl uppförsbacke liksom inbyggd i fonden eftersom räntedelen inte ja. ger så mycket. Eh, men fond-i-fond, fond, eh, där eh, tror jag att det är väldigt mycket så kallade distributörsfonder. Ja. Ja, det kanske man också bör förtydliga. Blandfond och fond-i-fond fond är ju inte riktigt samma sak. Det är inte riktigt samma sak. Det kan vara samma sak. Ja, en fond-i-fond kan vara en blandfond. Ja. Ja. Äh, men, men, men motsatsen äh, behöver inte vara... Nej, direkt. precis. En fond-i-fond fond kan ju också vara en ren äh, räntor bara. Ja. Eller det kan vara aktier bara. Men argumentet är ofta att man får en ja. riskspridning och, och så där. Och, ja. Ja, jag köper ju inte riktigt det alls kan man väl säga. Nej. Nej. Nej, men det, där Fond-i-fond liksom fond skulle haft en, en relevans det är ju om nu de här underliggande tillgångarna var otroligt svåra att komma åt. Ja, exakt. Och så lyckas man då paketera ihop det här till en fond som du då som sparare kan köpa som innehåller då andra mm. fonder. Där fond i fond. Som du inte kommer åt. Precis, Men ja. ofta när man tittar på innehaven... Så är det, ju, det kan vara ett fondbolag då, som erbjuder ja. den här fonden. Och så tittar man, Då är det fondbolagets egna fonder som är underliggande ja, och som inte du... på något sätt är svåra att komma åt. Utan, ja. Så att, eh, Ofta ser det ut så. Eh, sen de här, enligt statistiken då, så är det 3,6 miljarder kronor netto som gick in i Fond och Fonder under mm. första kvartalet. Nu vet vi inte hur, många av, av, alltså hur mycket av det kapitalet som gick in i de här riktiga värstingarna. Det får vi ju hoppas att det inte var så Nej. mycket. Men är det är rätt äh, mycket pengar. Det är rätt mycket pengar. Ja. Äh, och Jag tycker att fond fond, alltså Alla typer av paketerade produkter ska man ju vara försiktig med. Ja. Äh, för De är oftast tycker jag, de är helt onödiga. Sen är det lätt för oss att sitta och säga så här, ”do it yourself”. Ja. Ja, alla vill inte göra det. Alla vill inte göra normala, Det liksom men ofta det, det som stör mig är att de flesta kan göra det, för det är ju inte så himla svårt. Nej. Men att jag tror att när man säljer sådana här fond fonder, eller andra såna här distributörsfonder som det kallas, det är ju sådana som rådgivare och försäljare säljer. Det utmärkande för dem är bara att de är jävligt, eller väldigt dyra. Ja. Det är ju liksom, det, det som är, för det är så många som ska ha en del av kakan. Alltså, ja. Det är försäljaren, och det är försäkringsbolaget och det är fondbolaget. Så det blir ju dyrt. Liksom. Um, nu tappar jag tråden lite. Vad jag ja, säga. Du, du räntade kring i alla fall höga avgifter och det är det som är vår ja. poäng här. Ja. Uh, var alltid noga med att jämföra. Var alltid noga och ifrågasätt. Framför allt när avgiften kliver upp mycket. Är det här någonting supersvårt att komma åt? Och sen bara kika lite snabbt på den historiska mm. avkastningen. Har det här imponerat så mycket som de utlovar och mm. det du betalar för? På eh, rak ja. arm, allt som oftast, nej. Nej, och anledningen är ju den höga avgiften ofta. Ja. Men det kan, också vara att de, det kan också vara att det inte finns något jämförelseindex så du kan inte ens ha något att jämföra med. Det är en sån där där ja. trick också ja. med fond i fonder. Eh, så att, men jag tycker så här, när det är en paketerad produkt var på din vakt och fråga dig själv. Kan jag göra det här själv? Ofta så kan du ju det. Ja. Ja. Det är roligare att göra själv också. Roligare, bättre, mer effektivt. Ja, exakt. Ja. Sen gillar jag då att man köper aktier själv också. Precis och det är ju steget efter. Ja. Alltså, nu har vi do it yourself. Ja, men då kan vi kombinera liksom en indexfond och en företagsobligationsfond exempelvis. Ja. Men, men do it yourself. Liksom, Beyond that. det är ju aktier, det är aktier förstås. Det finns olika det steg och nivåer. Det finns olika Men Det som också var anmärkningsvärt i Sparbarometern var ju hur mycket fortfarande pengar som ligger på sparkonton. Ja, det är helt otroligt. Det är jag, fattar, alltså... jo, jag fattar en del av det. Ja. det är så här, mycket pengar är ju bara liksom transaktionspengar. Mm. Pengar som folk ska betala mm. räkningar och sånt med successivt. Vi, såg du siffran? Hur hög den var? Hur mycket pengar vi har? Ja, det var, ett, det, det var liksom några tusen miljarder va? 1900 miljarder. 1900? Ja. Nästan 2000? Ja. 2000 miljarder! Det är betydligt mycket mer pengar än vad jag har. Ja. Jag har <laughs> ja. ja, och det är ju helt oroväckande. Det är alltså det är en ökning med 150 ja. miljarder sedan för ett år sedan ja ha. Ha. Och det är liksom vi har en minusränteläge. Ja. Så vi får, det, är ju minus, det är minusränta på de här kontona eh, för att vi har en inflation. Ja för vi, exakt, för vi har en inflation. Ja. Det, eh, ofta, du har ju inga sparkonton, vad jag vet i alla fall, som ger en minusränta i Sverige. Nej, nej, nej. Men, det har ju bankerna undvikit här ja. för man vet att det vore svårt, svårt. Men mycket av de där nästan 2000 miljarderna ligger ju hos storbanker mm. där det är noll ränta i pris. Ja, men precis. Och då kan man göra lite enkel matematik. Då. Det är ju att eh, om man tittar storbankerna framförallt, är ju mm. de som inte ger någon ränta och det spelar ingen roll vilken bindningstid du väljer, du får ingen ränta. Helt ja. eh, deras andel av inlåningen i Sverige är 65 procent så om man gör en liten enkel matematik där då, så är det eh, 1235 miljarder som ligger hos storbankerna. Mm. Och eh, då, nu roar jag mig med att kolla, vad skulle vi få om vi 1 1235 miljarder kronor mm. på konto med 1 i ränta. Ja. För Det är den högsta ränta du kan få just nu på marknaden. Den banken skulle vara väldigt nöjd. Den banken såg väl nu. Det var en ny aktör som jag faktiskt inte har sett tidigare. Men hur som helst, det här kan man gå in och kolla på någon jämförelsesajt eller ja. konsumenternas alltså jämförelse. Då skulle vi då få 12,3 miljarder kronor årligen alltså i årlig ränta. Så det är det som vi går miste om. Kan man. Det här är ju väldigt grovt ja. räknat. Men om man liksom... Ja, lite grann, eh, Bara en procents skillnad gör otroligt mycket. det gör väldigt mycket. Så att, eh, och vi har ju två procents inflation. Ja. Så att du fortfarande, även om du får en procents ränta. Så Men då var det fortfarande ju... ett sparkonto med fria uttag och insättningsgaranti. Självklart. Ja. Ja. Det, något annat ska vi inte ens, det, det, Nej, det ska vi inte ens inte prata om här. Eh, jo, det kan vi göra i avskräckande syfte. Alltså, jag tycker att de borde faktiskt förbjuda sådana konton. Ja, utan det borde insättning. absolut inte få kallas sparkonto. Nej. Det borde ha tvunget att ha insättningsgaranti tycker jag, om, man ska kalla sig för, om man ska kalla det sparkonto. Mm. Så, så. Ja, det är lite konstigt att det inte är det. Ja, det är alltså, sparkonto om, som trademark. Nu är det ingen som äger ett trade market men mm. uppfattningen bland gemene man mm. är ju just det är ett tryggt bankkonto där jag förhoppningsvis får lite ränta. Mm. Men konton utan insättningsgarantin är ju allt annat än tryggt. Det, det är ju no någon ja. form av högriskobligation ja. snarare eh, så att, och som har väldigt dålig genomlysning. Ja. Alltså om du jämför med vanligt eh, om du säger räntebevis exempelvis. då får du, Någon har ju satt en, en, ett kreditbetyg och så där. Det här är ju bara ett bolag. Du kanske inte ens du kanske inte har tittat på liksom, eh, någon rapport. Eller, ja, det, du kanske inte ens vet om att du behöver göra det. Det är väl kanske där ja, eh, skon klämmer. Ja, eh, 12 miljarder, det... det blir ju en uppmaning då till eh, hela svenska folket att de lyssnar in på Sparpodden och <laughs> flyttar över. Se till att jämföra sparkontorna. Sen är det ju som sagt, man har lite olika eh, användning för pengar. En del är kanske är kortsikt transaktionslikvider och mm. sen annat, det är buffertsparande, men det kan man ändå flytta in. Det kan man ändå flytta, men utgång, bara, för att liksom, bara för att få någonting på sin buffert, bara ja. för att vi ändå har som jag sa, den här, de här prisökningarna på ja. sånt som vi faktiskt ska konsumera. Eh, och, att... och inflationen ligger ju på 2 procent. Ja, det ligger på 2 procent. Att... Det är livsmedel och det är flygresor ja. mycket, energipriser och ja, flygresor då, som drar det här. Exakt. Det kanske är sånt du ska konsumera för ja. dina sparpengar. För ja, du, oavsett att om du får 1 procent ränta så går du ju i rejäla här bak ja, Du går ändå bak, Du går lite mindre bak bara. Men ja. just, så så det. är det. Nej, men så att det, och det är ganska enkelt att göra ju. Att flytta sina pengar. Eh, mm. ja, det är bara, gör det bara. Liksom. Exakt. Ja. Det är spartipset. <laughs> ja. Absolut viktigaste kanske. Vårt tips. Gör det bara. 12 miljarder spartipset. Men sommarbörsen. Mm. Eh, man, man är alltid lite så här Sommaren det går in i lugnare tempo. Det blir naturligt där, dels för att många tar semester. och Det gör ja. att det liksom blir mindre handel. Mm. Generellt sett, jag kollade faktiskt statistiken kursmässigt hur börsen brukar röra sig. Mm. och I genomsnitt så är sommaren negativ. Mm. Men, ja. men då, då har jag kollar typ 25-30 år tillbaka, mm. man brukar i genomsnitt vara det. Sen faktiskt, mediansiffran är positiv. Så det finns ett gäng riktigt så kraftigt negativa börssomrar som drar ner avkastningen. 2015 det finns, va? Eh, 2015. Det, det var riktigt trist. Nej det var det faktiskt inte. Var det, det, var ett, det var inte sommaren i alla fall. Det var negativt. Jag har faktiskt dragit ut det. Men det var såhär 2011. Eh, nu har jag kollat förvisso, Första juni till sista september. 2011 då var det eurokrisen. Den var negativ. Sen så 2007, 2008 var ju också negativ. Uh, och Sen var det efter IT-bubblan, det var japankraschen 1998, som är de här kraftigt, kraftigt negativa. Mm. Sen är det många andra också ja. ganska negativa. Yes. Uh, och Det finns ju faktiskt vissa fundamentala förklaringar. Mm. Det är ganska mycket röda dagar, mm. uh, och framförallt i år kommer vi ha väldigt många röda dagar som är så här torsdagar, och lite onsdagar, lite valborg, lite Kristi Himmelfärd. som faller ut här nu under Q2. Mm. Precis. Och det tänk, mm. tänker man det kanske så här, vad spelar en röd dag vad spelar ja. det för roll? Men eh, två, tre liksom röda dagar på alla mm. bolag det kan slå rätt mycket på mm. resultaten. Mm. Så det gör att det kanske finns en viss såhär, mindre bra resultat jämfört med andra kvartal mm. över mm. året. Och sen i år faktiskt, Förra årets Q2 var ju relativt god ändå. Det var liksom inte någonting så här super super, men det var ändå Nej. ganska bra ändå helt, ja, Q2. Ja. Och Det är den vi kommer att jämföra oss ja. mot nu. Vilket gör ju också samtidigt som vi har en 15 uppgång i ryggen ja. redan i år. Så det kan bli lite svettigt. Det då. kan ju faktiskt. Det, ja. det blir mycket att försvara nu oh. för bolagen. Ja, men så är det. Uh, så men det är... får vi ju vänta tills uh, juli. Där kommer mm. de liksom börja dyka upp lite. Ja och där blir det ju spännande eh, vart det slår. Alltså I ja. Q1 så, så, såg det helt okej okay ut. Ja. Vissa tecken på lite avmattning men ändå helt okej. Okay. Och nu får man ju se om det har mm. kommit ytterligare sådana. För konjunkturen har fortsatt att försvagas och, och det finns en ökad oro i handelskonflikten. Och ja. sådär. Så att, eh, återigen då så är det... Och det känns som att handelskonflikten den kommer att vara fortsatt väldigt aktuell ja. över sommaren. Absolut, den har ju eskalerat. Trump, Trump har väldigt mycket att uh, försöka fortsätta att driva igenom det. Oh. Han har ett uh, presidentval om... Vad kan det bli? Det är ju nästa år, november. Typ. Uh, ett och ett halvt ah, år. Ah, precis. Nej, men, och, han vill ju börja lägga grunden för det där. Ja, han vill jobba på varumärket lite grann. Men sen, det, som är, det som jag tycker också har hänt i handelskonflikten mm. nu. Eh, det så alltså, har ju trappats upp och det eh, var ganska oväntat det här när man införde tullarna. Och sådär. Alla väntar på Kinas svar nu. Eh, men från att ha handlat om, om liksom tariffer och tullar på varor så har det liksom börjat riktas mot enskilt, ett enskilt bolag, ja. Huawei. Eller Huawei. Huawei. Vi <laughs> <laughs> har gått igenom det här tidigare. Vi har gått tidigare. Men att alltså, man har liksom tagit det och verkligen riktat det ja. mot, ett, alltså det är på bolagsnivå. Det är, ganska, det är väldigt, väldigt... Eh. Ur ett retoriskt perspektiv fattar man varför. Mm. För det har varit lite i blåsvädret tidigare med de här eventuella spionage. Ja, och det är ju frågan. Då. Alltså, man, USA har ju länge hävdat att det är två mm. separata diskussioner, men det känns ja. lite tveksamt. Nej, nej, nej. It's a greater plan. It's a greater plan. Uh, och, uh, ja, men, och då blir det så här. Kina måste svara. Ska man svara, då, kan man inte, då måste man ju svara där det känns lika mycket ja. för USA. Uh, min, min spontana det, ja. reaktion är att USA ändå går än så länge ur vinnande ur det här. Mm. Jag, mär, jag märker att teknik med tidningar och liknande börjar smått hinta om att man kanske inte ens bör köpa Huawei-telefoner -telef framöver. Nej. För att de kan mista liksom nästa Android-uppdatering och liknande. Ja, och jag menar, eh, ja, men precis. Och, och Det och, sänder ju menar... ändå en viss signal. Och ja. Fler kommer väl då minska sin konsumtion av Huawei-telefoner. -telefon, mm. Nej, men, så är det ju. Men, men samtidigt är det ju så här. Det här det är ju inte så... Alltså, det är, fortfarande, det är ju väldigt komplext det här. Ja. För det är, ju någonstans så här, det är ju den globala handeln som verkligen får sig en smäll här. För att, jag menar, Apple importerar från Kina. Alltså det, mm. vad, vad händer om, om liksom, Kina svarar med någonting där att Apple inte kan... Ja, det skulle, de skulle kunna göra ganska stor rimligt. skada här. Och Det känns ju rimligt. Det skulle ju skada lika mycket som... Ja. Så att Det känns ju rätt nervöst. Ja, verkligen. Men om man ska plocka fram en eventuell vinnare ur det här så är det då kanske Ericsson. För samtidigt ja. som det är telefonkonflikt så har vi hela det här 5G-racet. Ja, absolut. Där Ericsson och Huawei är stora... Nu säger jag liksom Huawei. Ja, vi, vi bestämmer det. Ja, vi bestämmer. Ja. <laughs> men det är liksom, det, det pågår 5G-race. Ja. Stora megatrender. Eh, mm. Smarta hemprodukter ja. och självkörande bilar. Och, eh, liksom de, de bitarna kommer ju liksom bäras av 5G-teknik. Så är, det. Så är det. det. Det är den tekniken som möjliggör allt det som ja. vi ser framför oss. Det är ju, bygger ju på 5G, den snabba Exakt. tekniken. Eh, nej men, och jag håller med dig att Ericsson kan gynnas. Men, du är skeptisk ändå? Ändå det är skeptisk. Jag tänker så här, ja det kan de ju göra på kort sikt. Ja. Men liksom, på lång sikt, över, om det här kriget liksom eskalerar, då känns det bara som att ingen kommer gynnas. Nej exakt, det, det kan ju få större negativa Ja, det kan få precis. Och så att överlag så överlag känns det... Ja, Ekholm eh, är ju inte så pigg på att prata om eh, alls om att Eriksson skulle gynnas av det här. Nej, men, det, kanske har... men det, är för svårt, det är svårt för honom också att sticka ut foten och säga det kanske. Ja, men varför? Nej, han, han inte vill bara inte beröra upp. det helt enkelt. Det är nej. känsligt på, på något sätt. Men, eh, så jag tänker så här. Ja, det är klart att Ericsson skulle kunna få fler affärer ja. då, eh, men mm. ja, det, det känns svårt ändå att säga att det här, det här är bra det här är bra för det och det, det, det bolaget. Alltså PQ, för Man känner så här att det här skulle ju... Alltså, förhandlingarna har ju i princip brutit samman. Mm. Så som det ser ut nu när vi spelar in det här idag. Det kan ändras imorgon. Mellan eh, USA och Kina menar jag. Mellan USA och ja. Kina. Eh, så Det jag menar är liksom att eh, eh, de skulle kunna gynnas av kortsiktigt då, på det här slaget mot Huawei, men, men liksom, eskalera handelskonflikten mer, då, finns det ju, då är det svårt att se de här positiva ja konsekvenserna för Ericsson och andra bolag. Ja, nej men det är väl sant. Eh, men det är ändå spännande. Jag tror att man kommer nog säkerligen diskutera 5G än mer framöver. Mm. Eh, för att det är ändå en sån viktig nyckel. Eh, ja, men det är viktigt och, och, för... som, precis, och som investerare ja. så är det ju intressant att ta rygg lite på den ja. megatrenden för ett bolag som Ericsson och andra eh, som verkligen alltså de surfar ju på de här enorma investeringar som görs i den här tekniken nu och de, de investeringarna lär göras även om tillväxten skulle gå ner lite ja, grann. Exakt, eh, för, så den är så viktig. för den är så viktig. Så det skulle ju vara ett sätt då att eh, parera en eventuell lågkonjunktur om det nu liksom verkligen blir märkbar sådan. Ja. Det, vi får väl se. Det kommer säkerligen diskuteras över sommaren. Mm. Uh, samtidigt som vi har en uh, handelskonflikt, det väl, vi vill ju kalla det för handelskrig. Mm. Uh, man kan väl tycka vad man vill om det, men vi har ju även en liksom, militär upptrappning mm. på väg mot krig nästan, mm. i Mellanöstern. Ja. USA sätter in stora militära aktioner, mm. uh, vilket provocerar ju. Ja, det gör det. Och Mellanösternområdet är ju redan ett ganska så ur ett militärt perspektiv ganska stökigt område. Det är ju spänt. Det har det ju varit länge. Ja, och Det här är ju nästan smått absurt att prata om för det är ju en, det är ju en realitet som är ganska skrämmande. Mm. Men, ja men verkligen. Men, men det där har ju också trappats upp samtidigt. Kanske inte varit lika mycket fokus om de här handelskonflikterna. Nej, men lite under radarn ju har det ja. ju verkligen varit. Det som vi har sett. Stora vi. För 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 ja. som... Oh, vi, har ju, vi ser ju oljepriset. Ja. Eh, och det är det, men det är också produktionsbegränsningar från OPEC och sånt som har gjort att eh, oljepriset har verkligen stuckit iväg. Ja, Nu är det att dansa liksom kring 70 dollar fatet mm. på bränt oljan, eh, Men det har varit ett ganska bra 2019 för oljepriset mm. än så länge. Ja. Eh, men skulle det här ökas så kan det ju finnas lite rörelse i oljan också. Mm. Ja men så är det. Eh... Det är alltid lite spännande att följa för att det, det är, eh, oljan är ju väldigt OPEC och Mellanöstern styrd. Mm. De är stora producenter mm. av den oljan vi mm. använder. Och mm. även om vi har en megatrend som pekar mot mindre fossila bränslen så kan vi inte blunda för att vi är väldigt beroende. Nej, det, vi är ju inte bränslen. där än att vi inte ja. har det utan så är det. Det ser man ju bara nu. Alltså vi har ju haft någon lite mini-Gula västarna-uppror här i Sverige. Bensinupproret. Ja. Alla som har sett de här klippen från Aftonbladet ja. TV vet vad det handlar om. Har du ja. sett det? Ja, men, jo, men det är klart. Man har ju liksom uppmärksammat det här. Ja, men, det, men, vad ja. menar du med gula västar? Det är, ju en, ja, men det är lite en koppling till så här... Det. Ja, Gula västarna i, i Frankrike, Frankrike förstås, ja, eh, som också demonstrerar, bland annat det här. Det här är en lite minivariant, menar jag då. Men... Ja. men eh, Eh, här är det ju mycket då den alltså, ovanpå det här, liksom, eh, konflikten i Mellanöstern som slår mot oljepriset så är det ju också den svaga kronan ja. som gör att eh, bensinen blir väldigt dyr för oss. Och sen är det ju då skatterna som man fokuserar på. Eh, man Demonstrerar man för svaga kronan det har ju för sig varit ja. ganska stor diskussion och svaga också, men inte just bland den här gruppen. Verkar det som. Eh, utan här är det, eh, det, är rätt, det är rätt hög skatt. Men vad är det, gula västen? Jag för mig att det, där, det är något ganska kontroversiellt. Eller det är liksom folkuppror, är det, det man syftar till? Ja, eller? ja. exakt. Eh, och, eh, ja. Alltså en del av det som man gjorde uppror mot, mot Macron då, i Frankrike, ja, var ju var höga skatter på bland annat bensin. Ah. Så att det är lite så. Det verkar vara, vad jag, nu utgår jag bara från vad jag har sett de här intervjuerna då, så kanske man inte är helt koll på fakta när man Nej. gör det här <laughs> bensinupproret. Inte alla i alla fall, jag ska inte Nej. dra alla över en kam, men, men det fanns föreställningar som att vi behöver ha mer koldioxid. Vi dör om vi slutar åka bil. <laughs> var, på, var på reporten som ställde den här frågan sa men vi, vi levde ju även innan det fanns bilar. <laughs> tyckte det tyckte jag var ganska bra. Det här, det här är på riktigt. Det här har jag faktiskt missat. Ja. Det har ju otroligt roligt. Ja, det, det, det var faktiskt roligt. För då är det lite så ah, man, eh, behöver... Nej, men det, det stämmer inte. Det är så att vi behöver, vi behöver koldioxid. Helt enkelt. Eh, så att, eh, ja, ja, men i förvisso rätt. Alltså, ja. Helt koldioxidfritt kommer ju aldrig atmosfären bli. Men problemet nej. är att vi har kanske lite för mycket just nu. Lite för mycket. Och ja. så här, jag... jag eh, Ja, nu Hoppas lyfter ju nu. bara, nu lyfter bara det här då i, i liksom upproret, men jag kan förstå det också. Ja. Fast jag nu säger så här, ja, men, eh, eh, det finns många andra saker som gör att bensinpriset är högt och man fokuserar bara på de höga skatterna och jag tycker att de är, de är rätt höga. är ja, eh, Så, eh, <clears throat> så att jag förstår det här upproret för att någonstans så är det ju ändå så att vi har ett väldigt avlångt land <laughs> Där kollektivtrafiken inte är utbyggd i den Exakt. utsträckning vi skulle behöva om vi ska minska vårt resande med bil. Jag kan förstå det att politikerna talar om en levande landsbygd och hej och hå men sen så, så höjer man ständigt skatten då mm. på bensinen som gör det dyrt. Så att jag, jag kan förstå det till viss del också. Trots att eh, ja, vi alla vill värna om miljön så kan jag förstå den, det, är väldigt, väldigt för knivigt, det, det. Det är en knivig eh, diskussion oh! Och framförallt ur ett politiskt perspektiv. Yeah. För att sänka det sänder en viss signal och Exakt. att ha höjt den har sänt en annan signal historiskt. Oh! Sen har ju det gått då för att kronan inte var lika svag. Precis, det är ju det som gör det extra mm. nu. Då, att det, det, ja. det blir den här extra då av Exakt. kronan för vi importerar i, i euro. Ja. Men man behöver väl påminna sig om att uh, större delen av svenska befolkningen bor utanför storstäderna. Ja. Jag kommer ihåg själv när man var liten. Jag är ju verkligen från en liten, liten, liten ort. En timme tog det till närmaste mm. busshållsplats. Mm. och sen tog det den en timme in till Borås. Mm. Uh, så att, det, var liksom, det var cykeln eller bil ja. för att ta sig runt. Och cykeln, ja det kanske inte är jättegörbart <laughs> görbart. <aldrig>. Nej. Nej. <laughs> Nej. Men så, 17 kronor liten, det är mycket. Det är mycket. Det, det, det känns ju för jättemånga. Det om det. <laughs> men men det, är, jag tror att det som kommer att definiera börssommaren det, det, det kommer att vara amerikansk ekonomi. Ja. Den ja, har ja, gått precis. på högvarv länge och det är motorn. Eh, nu får vi se om Trump kan trolla till det här. Eh, man ska inte räkna ut honom helt. Det, Nej. Man, man, man kan ha många åsikter om honom, mm. men eh, han, det är ett viktigt val som är på gång snart och det kommer att göras det mesta som krävs för ja, att se jag, jag till att börsen <laughs> håller sig precis, för börsen, Det vet vi sedan tidigare, det är väldigt viktigt för om hur börsen går. Ja. Sen, Nu när man har tittat på de tullar som har införts så kan man se att det är amerikanska konsumenter som får betala mm. för det. Många av dem är, det då, eller? Ja, är högre priser. Ja. Alltså det, det, är, det är ofta på konsumentvaror som ja. hans väljare liksom konsumerar. Eh, och när, det vill han ju inte heller att det ska bli så jag, inför det här valet. Så det ligger ju någonstans ändå, tror jag, i hans intresse att hitta någon lösning i det här. Jag tror fortfarande att man kommer att nå det. Men som sagt, det, det är svårt för att det finns fortfarande inte så mycket. Jag tror att det skulle vara en viss lättnad om man nådde ett avtal nu för att nu har vi ändå, börsen har varit lite nedtryckt. Och så. Men det finns fortfarande tror jag, en rejäl nedsida om det skulle inte låsa ja. ett avtal för att börsen har stigit så mycket på att man skulle nå det under våren. Exakt. Och Då är det ju guld man ska kanske börja kika på igen. Mm. Det här eviga, eviga eh, precis. safe haven. Mm. Men det har när jag kikar på guld, framförallt senaste året, så är det ganska Eh, väl okorrelerat med amerikansk ekonomi. Mm. Lägger man sp 500 på guldpriset så ser man att så fort sp 500 viker lite, då börjar guldet trycka. Mm. Eh, men nu har det ändå batch upp av liksom, överlag positivt börsår 2018. Det var bara hösten som det dök lite. Yeah. Då börjar guldet stiga mm. och sen nu när vi fick fart på börsen igen, riskviljan är på, då har guldet tappat lite. Mm. Men, men det är där och <gåll> och liksom ja, men så, den, Att den korrelationen är tillbaka ja. Eller alltså, lågkorrelationen, här hade... för det är ofta därför mm. man söker sig till den. Att den... Ja men precis. Förlåt. Exakt. Inte följer varandra. Inte följer varandra. Ja. Eh, nej, men, eh, för några år sedan så fanns inte den... Alltså, så, så fanns inte den här safe haven. Nej. Alltså de korrelerade en del. Ja. Eh, nu minns jag inte när här var, men kan det ha varit 2011? eller något sånt där? Jo, 2011 det var lite steg det ju jättemycket. Ja. Inledningsvis mm. både börs och guld. Mm. Och sen när det kom den här eurokrisen så ju egentligen båda två också. Så följde båda två ja. Så ja. Det fanns det var inte riktigt det där. det gick inte att fly riktigt Nej. till guldet. Men det är fint att se att det finns en hamn. Men det är så här, guldet har stått still sen i princip 2011. Så att, och guld har det pratats länge kring. Mm. Nu är det ju en del som vill hävda att nya safe haven är det digitala guldet. Kryptovalutan. Ja. Ja, men det behöver vi inte diskutera mycket mer. då har vi, vi pratat om. Ja. Men, men det är ju en källa till diskussion. Det är det definitivt. Ja. Det är, är de, de lärde är tvistade. Ja. <laughs> <Svår. laughs> ja. Men det kan vara värt att hålla koll på både guld och olja under sommaren och det är nog väl värt att även hålla koll lite på börsen. Även om man nu hänger i hängmattan. Hur tror du att den kommer gå? Då? Jag tror nog faktiskt att det finns det finns faktiskt lite potential att vi får en positiv mm. utveckling mm. Framförallt nu om man får till de här handelsavtalen. Mm. Men det är det det kommer hänga på. Får vi inte till det där, men då kommer det nog gå ganska så negativt ner. Men så kan det vara. Men det kan också vara så att det fortsätter att eskalera. Ja. Folk börjar bli väldigt deppiga. Prognosmakare blir väldigt deppiga om tillväxten. Mm. Federal Reserve kommer att säga att ah, vi ska nog sänka räntan ändå. Ja. Då har ju det väldigt stor betydelse också. För Det ja. är ju den andra faktorn som har betydelse för sommarbörsen, tänker jag, vad Federal Reserve mm. ger för signaler på sina räntemöten. Alltså ger man, kommer man att är väldigt duvaktig och ger signaler om att ja, men nu, nu ligger en räntesänkning lite närmare, mm. då skulle det vara positivt för börsen. Nu är det ju inte den retoriken som Jerome Powell har haft. Det var ju senast här nu, förra veckan. som... Han signalerade att man inte är på väg åt det ena eller andra hållet. Nej, Vi ska stå still. Vi ska stå still. Det är oförändrad ränta som han ser framför sig. Utan nu, man har pausat men man kommer inte att sänka. Och det är, lite halv, det är lite besvikelse för börsen som gärna vill höra det här med att eh, nu kommer en sänkning. Ja. Så att, men, men, skulle det bli så att eh, en eskalerande handelskonflikt eh, liksom resulterar i ja. att Federal Reserve sänker räntan? Ja. Det skulle ja. kunna få någon sån effekt också, att kanske kanske inte blir lika illa. som... Ja, det där är intressant. Det är alltid kul att spekulera. Ja. Det känns ändå som att fler faktorer talar för en viss negativ utveckling, mm. men vi ska nog inte räkna ut det helt. Nej. Men eh, i slutändan så får vi väl helt enkelt se vad det är som sker. <laughs> ja, det är där Och vi, vi kommer att hålla er uppdaterade längs med vägen. Absolut. Uh, men vi har uh, ett gäng spännande gäster som kommer att dyka upp här kommande veckor. Jo men det har vi, för du ska ju ge dig ut i världen. Jag ska ge mig ut på min livsresa, upptäcka mig själv, vandra, läsa och sånt där. Nej det ska jag inte göra. Men jag ska faktiskt iväg och resa. Så vi har ja. spännande gäster som vi. kommer att dela med. Ja. Och jag säger bara spännande så får vi väl se. Men det, ja. det vet jag att ni kommer att gilla. Gud ja, det kommer att bli jättebra. Men eh, jag tror att vi säger tack för avsnitt 290. Mm. Och så ses vi ju då givetvis igen nästa vecka. Det gör vi. Tack. Hey. You can. Festa, festa.